De lägger an för ett avslut på Uvesu, men då går den till Fujii som ska prova med ett avslut eller leta med passning till Kouakou. Och in där då istället med nummer 7, Suleiman. En fin utlysning från Blad, men vi har en frispark och vi har väl också. Här har vi Ryo Fujii. Bra boll, bra. Mycket bra boll på Kouakou det... som gör inte knappt igång. För där Erik Järnberg söker. Men Ryo Fujii gör det bra och har Christian Kouakou och uppspel kommer där och möter Oskar Danielsson. Löpningen kommer av. Gör det bra. Han är farlig. Och Fujii kommer. Fujii. Och han lägger tillbaks till Oskar Karlsson som skjuter över. Lägger ut till Ryo Fujii. Centralt bra boll utav Fujii här. Nyköpings Biss, Ryo Fujii, dit samma lag då, och Alexander Lundin. Försöker frigöra ytan för att kunna skjuta, lyckas inte med det. Hartman är ute på lite utflykt. Men man fastnar här då, ett omställningsläge. Jakobsson i löpduell mot Christian Kouakou. Passning där till Kron. Det var inte så bra. Just en sån där variant har vi sett. Assyriska försöka skarv som inte fanns särskilt många spelare att sikta på. Här har KK med Durmas. Hitta med den läser Fujii. Metovic. Vänder runt. Fujii. Se vad de kan hitta på här nu då. Kron. Snart spelar 3 tilläggsminuter. Nu en lång boll mot Kouakou den här gången. Karlsson. Fujii till Kouakou. Bra boll ut av japanen. Linjen i alla fall. Återigen en väldigt vacker glidtackling. Så kommer en andra boll igen ut. Fujii. Hitta. Lägger rynningen långt och gör det bra. Innan man försöker få ner bollen på backen och då tappar din avblåsning här. Istället då kanske att Rynningen kan göra något. Då är det istället Fujii som tar sig framåt ut på vänster. Fujii, Ahmetovic i full fart här. Inspelet är väldigt... Ta hand om på ett relativt enkelt sätt. Djup boll mot Burman. Löp. Fujii. Mot Kouakou som släpper den mot eller för Nyköping, Fujii. Där gick Ibrahim och Tanda på samma boll där. Så. Fujii vidare mot Ahmetovic som gör det riktigt snyggt. När... Upp på Christian Kouakou, lägger till Ryo Fujii, snabbt till Samuel Kron, bra. I alla fall för Rynninge. Fram till taget anfall, men då Nordenberg i vägen. Kraft skarvar vidare på det. Ja, Nyköping har en del att fundera på. Fådana, 4 oavgjorda. Största segersiffrorna så här långt kom... Vilket ju även årets match gjorde i början på seriespelet 2015 då, att hoppa lite av nykomlingar. Används istället av högerkanten. Boll här. Nordenberg i vägen. Fujii. Tar sig förbi Lindmark. Här ute till Burman. Burman. Berg. Centralt till Fujii. Skarvar. Fujii lägger ut till högerkanten. Till bollen här på mittbana. Söker alternativ. Tickar centralt i fot. Fin vändning av den. Få upp hög. Även de där bollarna ut måste ju också vara hårdare slagna, annars så hinner man ju.
boll och bollen. Kunde Fujii. Ut här med Etovic. Boll upp. Fujii. Väldigt svårt. Vi ser Kendall, kan han bli rättvänd? Ja, snyggt gjort. Ali Vän som kan vända rätt. Från Nordenberg som är med och reder ut det där i alla fall. Och Fujii vänder bort två stycken spelare, riktigt läckert. Fujii på vänsterkanten har gått av det positiva på Nyköpings vänsterkant. Här har vi Fujii som spelar ut. Återigen. Får ner den. Rör till Fujii. Svårt pass. Bra gjort. Av Fujii. Här har vi Kron till Fujii. Kommer runt. Kommer in. Lägger tillbaks till Kron. 25 minuters spel mot Bissarna som parkerar just ovanför negativ kvals. Fin framstöt nu Nyköping. Ryo Fujii letar inlägget. Tar för lite lång tid men så får han en tackling. Ryo Fujii. Ja, han löser det själv. Fujii. Utmanar Arby. Och Salah Burman. Pasuljevic. Avslut också. Men vilket... Som tar bollen av honom. Ryo Fujii. Ja, där har vi gult kort va? Du ser tendenser både till att han kan ligga kvar lite extra, rulla något varv, det kan vara någon liten knuff. Tillfället av Gracia. Burman försöker hålla kvar den men inte åt det hållet han ville tror jag. Fujii mot Rynninge. Efter första halvleken så är det gästande Rynninge, nykomlingen som leder med 2-1. Uddamålsledning för bortalaget. Tur att Groda hade stora skor på sig för den där hade blivit farligt om man hade tappat den. Slarvigt då. Ja, man kan tycka att man bara vill fokusera kanske på sin egen presentation här men ja. Ett bra avslut! Mycket bra avslut! Det gör ju hela Bissarnas offensiva styrka. Fujii utanför. Nyköping behåller bollen. Fujii drar till. Med den sista. Mot överbollen. En ganska trevande första halvlek där båda lagen har försökt passa sig fram. Men nu lyckas Fujii sno bollen från Viktor Strand. Vad gör han? Jo, han går in och får en mycket, mycket tuff tackling. Holster. Men lyckas skaka av sig honom, men inte mer än så. Fujii. För att Fujii hittar med ett vårt för sig i Nyköping. Och Durmas gör inte heller så lätt för sig. Assyriska mittback. Både Kron och Karlsson är egentligen... Och Jakobsson hamnar i trångmål. Kort, lite för kort passning framåt. Och Kendall. Spelar upp. Samuel Holm. Som han kan hitta på. Bryta Fujii. Samuel. Bådan går på nästan första andra spelare i Rynninge. Och så är det kamp på mitt plan som vinns elegant av... ...som kan göra 2-0, Ali. Håller i. Väldigt fint här från Hultberg. Pasuljevic.
bäst i serien där. Och de var ju... Ja, vad händer här då? Hallin vinner nickduellen till Lundbäck. Ganska jämn första fjärdedel här av matchen. Spelvändningschans. Svedin. Ja, det är en svår passning. Olle VSK. Då vill man ha de snabba fötterna på Nushi att ta sig förbi på små ytor. Ja, VSK skulle inte vara nöjda med